Vi jobbade med nyheter, ordkunskap, exempeltexter, sammanfattningar. Ordkunskap, första nyheten. Smutsig luft. Det är luft som är förorenad. Den är inte ren. Dålig, sämre, sämst. Adjektivet dålig kompareras så här. Sämre, då jämför man med något annat. Sämre än. Dålig, inte bra. En fara, då är det något problem. Om man till exempel kör bil utan vinterdäck när det är snö, då är det farligt. Det är en fara. Hälsa, det är hur man mår. Om man mår bra, då har man bra hälsa. Om man mår dåligt, så har man dålig hälsa. Om man har bra hälsa, så är man inte sjuk. Hälsa kan också betyda att man tar någon i hand och säger hej. Det är också hälsa, men då är det ett verb. En invånare, det är en person som bor i ett land. Sverige har ungefär 10 miljoner invånare. 10 miljoner personer som bor i Sverige. Varannan dag. Det betyder ungefär 50% av dagarna. På måndag studerar jag, inte på tisdag. På onsdag studerar jag, inte på torsdag. På fredag studerar jag, inte på lördag. På söndag studerar jag, men inte på måndag. Varje dag är alla dagar. Då är det både måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Varannan dag är ungefär eller precis 50%. Här kommer sammanfattning av nyheten. Vad handlade nyheten om? Sammanfattning av nyheten. Nyheten handlade om smutsig luft i Indien. Den är farlig för hälsan. Därför får invånarna bara köra bil varannan dag där. Många personer har också mask över ansiktet utomhus. Här kommer en annan exempeltext. En annan exempeltext. Luften i Sverige är ren, men i många andra länder är det smutsig luft. Luften blir sämre varje år. Det är en fara för hälsan. Man måste tänka på att vara rädd om miljön varje dag, inte bara varannan dag. Ordkunskap nyhet 2. Kyla, ta ett grepp om, norra, kallare än normalt så här års. Kyla, det är när det är kallt, man fryser lite. Ta ett grepp om, det är när man tar tag i något, håller fast. Eller något tar tag i något annat. Norra, det är mot Nordpolen på jorden. I norra Sverige finns det berg och där ligger till exempel Kiruna och Pajala. Kallare än normalt. Här har vi också adjektiv.
Och det är komparativformen. Vi jämför med normala tider, när det är som det brukar vara. Kallare än normalt. Så här års är ett uttryck som betyder den här tiden, den här årstiden, tiden vi har nu. Så här års, till exempel, så här års brukar det börja snöa. Någon gång i november, den här tiden på året, så brukar första snön komma. Sammanfattning av nyheten kommer nu. Vad handlade nyheten om? Sammanfattning av nyheten. Nyheten handlade om kyla. Det var tidig kyla i norra Sverige i början av november. Det var minus 26,3 grader Celsius i Pajala. Det är ovanligt så här års. Här kommer en annan exempeltext. På sommaren kan det vara bra väder i Sverige. Sol och värme. Ofta är det kallare i norra Sverige än i södra Sverige. På vintern tar kylan ett grepp om många platser och ibland blir det kallare än normalt. Så här års kommer den första snön. Det är härligt. Ordkunskap, nyhet 3. Antibiotika, hålla sig frisk, miljön. Antibiotika, det är en typ av medicin som man kan ge människor och man kan ge djur. Hålla sig frisk, det är när man försöker göra så att man inte blir sjuk. Man kanske tränar, man äter nyttig mat, man sover bra och man har en familj som man älskar. Miljön, det är våra platser där vi är. Det finns inomhusmiljö och utomhusmiljö. När vi pratar om klimat och väder och föroreningar och allting, så är det ju utomhus. Och då är det miljön på jorden i alla länder vi pratar om. Sammanfattning av nyheten. Vad handlade nyheten om? Sammanfattning av nyheten. Nyheten handlade om antibiotika. Svenskarna äter mycket ost och kött från södra Europa. Där får man använda antibiotika till djuren. Det är inte bra för djuren och miljön. WWF, Världsnaturfonden, vill att vi äter viltkött från skogen i Sverige. En annan exempeltext. Om man är sjuk kan man ibland få antibiotika för att bli frisk. Men för att hålla sig frisk och inte bli sjuk är det bra att äta nyttigt och motionera. Antibiotika är inte bra för miljön, så det bästa är att inte behöva ta det. Ordkunskap, nyhet 4. Förändras, ett företag, samarbeta, oroliga tider, spara pengar, förlora, varsel, bli av med och vårdpersonal. Förändras betyder att något blir på ett annat sätt.
Till exempel så kan jag förändra min hårfärg. Jag färgar håret svart. Ett företag, det är ett company på engelska. Till exempel Volvo, Hennes & Mauritz, Kappahl, Hemtex, IKEA. Det är olika företag. Samarbeta, det är verb, att samarbeta. Då gör man något tillsammans och man får ett resultat. Till exempel samarbetar man i klassen när man lär sig svenska. Oroliga tider, det betyder tider med problem. Man vet inte om det blir stora problem eller små problem. Man är lite orolig. Spara pengar. Spara betyder att man har kvar och lägger i en hög eller ett skåp eller någonting. Och spara pengar, då kanske man har pengar på banken. Men man kan också spara tid, som någon sa. Man vill göra allting snabbt så att man får mera tid över. Sen kan man spara på paraplyer eller frimärken kanske. Förlora, det är också verb att förlora. Och det betyder att om jag förlorar så vinner någon annan. Om vi har en fotbollsmatch och mitt lag gör inget mål men det andra laget gör två mål. Då vinner det andra laget och mitt lag förlorar. Varsel. Det är när en arbetsgivare, en chef, en boss på ett jobb säger att tyvärr har jag inte mera arbete åt dig. Du måste sluta om 3 månader. Då är jag varslad. Jag kanske måste sluta eller kanske det har blivit mera jobb om 3 månader. Bli av med. Det är synonym till förlora. För man kan förlora pengar också. Man kan förlora en mobil. Den försvinner. Bli av med betyder också att någonting inte finns längre. Jag blev av med mina nycklar igår. De försvann. Vårdpersonal. Det är personal som tar hand om sjuka människor eller gamla människor på sjukhus eller vårdcentraler eller äldreboenden. Här kommer en sammanfattning av nyheten. Vad handlade nyheten om? Sammanfattning av nyheten. Nyheten handlade om Karolinska sjukhuset. Man måste spara mycket pengar. Mer än 1000 personer är varslade. Här kommer en annan exempeltext. Det finns många företag i Sverige, men det förändras hela tiden. När det är oroliga tider måste företagen samarbeta för att spara pengar. Men ibland blir det varsel och en del förlorar jobben. Ett sjukhus kan till exempel förlora många av sin vårdpersonal då. Ordkunskap nyhet 5. Nöjespark. En nöjespark. Det är en plats där man kan åka karuseller och spela spel och göra många roliga saker. Det är ett nöje och det är en stor park.
Besöker, det är verb. När jag går till en nöjespark besöker jag parken. Jag kan också besöka min kompis i Linköping. Liseberg i Göteborg. Liseberg är Nordens största nöjespark. Och den ligger i Göteborg i västra Sverige. Nästan är ett lite klurigt ord, men det betyder att det är något som inte är 100%. Det är nästan bra, eller jag gjorde nästan hela läxan, eller jag blev nästan påkörd av en bil. Nästan. Vad handlade nyheten om? Sammanfattning av nyheten. Nyheten handlade om Halloween på Liseberg. Liseberg är Nordens största nöjespark. På Halloween hade Liseberg mer än 350 000 besökare. Det är lika många som en bra vecka på sommaren. Här kommer en annan exempeltext. En annan exempeltext. Att gå till en nöjespark är kul. Det är många som besöker till exempel Liseberg i Göteborg på sommaren. Då kan det vara nästan 350 000 personer där på en vecka.